Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en ny video där vi återigen kommer att toucha på det smaskiga och ganska aktuella ämnet Overwatch 2. För om ni har missat den här gigantiska snackisen som nu är väldigt het, ett hot topic då i Overwatch-communityt, så nu i dagarna så kom det läckta uppgifter om att Blizzard på höstens BlizzCon skulle utannonsera en kommande titel. Och rykten då menar att den titeln skulle heta Overwatch 2. Och det fortsätts också i de där ryktena. Det var alltså Kotaku, spelsajten Kotaku, som publicerade de här uppgifterna. Och där fortsätts det med att säga då att det skulle då vara en PvE-upplevelse, spelupplevelse, co-op och så vidare. Men jättemycket mer information finns inte idag. Och vi ska ju också vara helt ärliga med att det här behöver ju inte stämma. Det här kan ju också vara uppgifter som så många gånger tidigare i Overwatch-sammanhang menas vara några typ av leaks, men det mynnar senare ut i en osanning. Vi vet ju inte, det kan, så är det alltid med leaks. Så att vi måste ju på något sätt vara tydliga med det, att det här är inte bekräftade uppgifter från Blizzard överhuvudtaget. Men det är där vi är idag. Det har kommit leaks, Overwatch 2, Blizzard kommer utannonsera det på BlizzCon. Det är det som är sagt och det är därifrån vi ska ta det nu. Men de här uppgifterna då har ju minst sagt delat community. Det finns en del av communityt som tycker att nytt innehåll på det här viset kommer vara precis vad ett slumrande spel som Overwatch behöver. En frisk fläkt som piskar liv i det här spelet som numera går lite grann på halvfart. Det är vad vissa känner, andra blir betydligt mer skeptiska, nästan oroliga, när de får höra det här om Overwatch 2 och allt vad det är. Och det verkar finnas den här oron då, och skepsismen grundar sig i många fall då att det finns en oro att man känner att alla timmar man har lagt ner i Overwatch, att alla pengar man har spenderat på skins och allt vad det kan vara, sina competitive ranks och sånt, att det har varit förgäves. Man känner lite grann att ja, men nu har jag grindat Overwatch i 3 år och nu ska de släppa Overwatch 2. Så att det är bara att lämna den här sjunkande skutan och hoppa över till uppföljaren. Personligen så delar jag inte den oron, för att som jag sa i min förra video, där vi var första videon där jag pratade om Overwatch 2 och de här läckorna. Jag tror verkligen inte att spelet kommer heta Overwatch 2 för det första. Jag är ganska säker på att det här Overwatch 2 alltså är ett namn som internet själva har, inom citationstecken, råkat sätta på projektet. Jag tror att Overwatch 2 har ju varit ett litet meme i communityt sedan tidigare, för att det har känts så avlägset och nästan helt orimligt att det skulle komma ett Overwatch 2. Och jag tror att det är ett bra namn om man vill ha klicks på sina artiklar, om man vill ha klicks på sina YouTube-videos. Så att jag vet inte om det här ens finns någon sanning som grundar sig i att det någonsin ens har varit aktuellt att det ska heta Overwatch 2. Jag är skeptisk till att det finns ens lite sanning i det. Jag tror att det bara, som jag var inne på, ett namn som internet själva har konstruerat för att det är mer slagkraftigt. Men om vi ska knyta an och koppla till det jag skulle säga inledningsvis, för mig så är det faktiskt lite grann snudd på galenskap att tro att Overwatch ska bli ersatt av en uppföljare. För om vi till exempel tittar på vad Blizzard har gjort med deras andra stora flaggskepp och stora titlar, och Diablo, Warcraft och Starcraft, och hur tätt de i dessa fall vanligtvis släpper uppföljare. Vi ser det här i bild. Det känns ju inte troligt. Det känns snarare ganska avlägset att man med det här nya moderna spelet, deras senaste vad ska vi säga, originaltitel liksom. De har ju släppt Hearthstone, men det har ju på något sätt och vis varit en förlängning av Warcraft-universumet och så här. Det här är ett helt nytt universum, Overwatch. Det känns inte som att de kan släppa en uppföljare så här tätt inpå. Det är åtminstone min känsla. Och också känslan förtydligas på något sätt när man tittar tillbaka på hur de har arbetat tidigare. Sen får man ju också tänka på att Blizzard på sistone verkligen har krämat på och fyllt på med innehåll till Overwatch. Vi snackar en workshop, en replay-funktion, och de har också teasat ytterligare funktioner som kan ligga runt hörnet. Så jag känner att det skulle vara extremt märkligt om man
efter alla dessa uppskattade nyheter till spelet, för det har ju verkligen varit, vi i community har ju tyckt om workshopen, vi ser fram emot replay-funktionen och vi är nyfikna på vad de har runt hörnet. Det skulle kännas väldigt märkligt om allt det här trillar in i spelet, gör oss nöjda och sen så säger Blizzard att aha, har ni gillat hur spelet känns nu, då kommer ni få den här nyheten, och det är att det här spelet kommer vara ganska omodernt om ett tag, för vi släpper ett helt nytt spel, så lägg det ni gillar nu åt sidan och blicka framåt, för här är den nya heta grejen. Det, jag vet inte, det känns inte som deras sätt att arbeta, och det känns inte så som ett rimligt sätt att ta hand om en playerbase, att först ger man dem massa goa grejer och sen så bara, ja, det här gäller inte längre. Jag tycker det bara är märkligt. Så har vi Overwatch League också, som är superetablerad och snygg och välproducerad e-sportsliga, där allting cirkulerar kring Overwatch och man har byggt upp det, etablerat det, det är där det är, det rullar på, det går som tåget, och där ska man typ byta ut titeln man spelar på mot en annan. Jag vet inte, det känns som att timingen inte är jag vet inte. Jag är väldigt skeptisk till att det heter Overwatch 2 och att det är en uppföljare. Det jag misstänker däremot, det är att vi kanske ska rikta fokus och blickarna mot världens idag största spel, vare sig vi vill det eller inte, Fortnite. För där har du ju Fortnite Battle Royale och du har Fortnite Save the World. Och det är någonstans där jag känner att det är mer troligt att vi kanske landar. Inte i Fortnite då förstås, men jag tror ni förstår vad jag menar. Det är alltså samma titel, Fortnite Battle Royale, Fortnite Save the World. Samma titel, samma universum, men det är två olika spel och två helt olika spelupplevelser egentligen, som du genom samma, vad ska vi säga, grundmeny i Fortnite. När du startar spelet i Fortnite så har du ju access till, du får sitta och välja där, ja men är det Battle Royale eller Save the World jag ska spela just nu. Så om jag var tvungen att gissa så skulle jag lägga mina gissningar på att Blizzard i så fall utannonserar något i stil med, nu hittar jag bara på, men Overwatch Heroes Unite eller någonting sånt där, en undertitel under själva stora titeln Overwatch. Låt oss säga att det heter Overwatch Heroes Unite nu, bara för enkelhetens skull, och när du startar Overwatch så kommer det upp två stycken, du får välja, ska jag spela Overwatch PvP eller ska jag klicka på Overwatch Heroes Unite, lite som, ja, som jag var inne på, som Fortnite är idag. Och klickar du på Heroes Unite då, som jag kallar det, det är bara för enkelheten, vi kallar det för det just nu. Och då får du istället då ett PvE-baserat co-op-spel som du, ja men som du enkelt då har tillgång till, precis som i Fortnite. Så för att förtydliga, jag skjuter verkligen inte ner tanken och idén om att Blizzard faktiskt har en ny Overwatch-titel på gång och att den kanske utannonseras redan i höst på BlizzCon. Det skjuter jag inte ner. Själva den delen håller jag som allt mer trolig faktiskt, för de här leaksen har ju ändå presenterats av väldigt trovärdiga speljournalister. Vi vet att Blizzard har anställt folk som ska jobba på projekt som har med Overwatch att göra, men inte direkt med Overwatch och så vidare. Det är kryptiskt och otydligt, men det har ju ändå fått oss att spekulera och undra vad tusan är de arbetar på där borta på Blizzard. Så att de har någonting på gång som är lite större, som de kan utannonsera i höst, det håller jag som allt mer troligt. Men att det är ett spel som heter Overwatch 2 och skulle ersätta och fasa ut Overwatch, alltså att det skulle vara en regelrätt uppföljare, det känns enligt mig väldigt, väldigt avlägset och inte alls troligt. Så ni får jättegärna berätta vad ni tror. Kommer det komma ett nytt spel från Blizzard på BlizzCon som har med Overwatch att göra? Kommer det ens göra det? Det vet vi inte, vad tror ni? Heter det i så fall Overwatch 2? Jag är skeptisk, men vad tror ni? Och vad kan det i så fall innehålla? Nu i veckan så tänkte jag posta en liten video med min önskelista på spelet. För jag låter mig intala mig själv då att det kommer någon typ av PvE, någon typ av storybaserat co-op-spel kring Overwatch. Det är de banorna jag verkligen är inne på. Så jag tänker göra någon typ av video som kommer fungera som en personlig liten önskelista för vad jag vill att det spelet ska innehålla. Så ni får jättegärna fylla på vad ni hoppas och tror på, så kanske jag kan inspireras lite av era kommentarer också. Men det här var allt för den här videon. Jag ville bara lätta lite på vad jag tycker och tänker och tror om det här, för jag har sett på Twitch, jag har sett på Discord, jag har sett på mina YouTube-kommentarer. Vissa är väldigt, nästan lite oroliga att spelet de gillar, Overwatch, att det ska tryckas undan av en uppföljare, Overwatch 2, som ingen egentligen har bett om. Men jag personligen då, för att sammanfatta, jag tror inte det finns någon fara för det, inte just nu åtminstone. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas vi syns snart igen i en annan. Toodles!